med att du inte har någon i höjd med sättpunkt som så får du redan ta den ur igen. Flaps makes your most pump och seatbelt secure. Tower, University 416, on final, runway 11 left. University 416, wind 07, 0 degrees, 8 knots, 11 left, clear to land. Runway 11 left, clear to land, University 416. Siktar du på det där andra märket då? Efter siffrorna. Höjd med... Först efter? Nej, inte först. Andra. Ja. Höjd med taxivägen. Ja. Så du har lite bit kvar. Ja, det var det.